And some fell and I sang Växer och tänjer sig The spinner som rök över skogen The spinner som rök över skogen Tid som förändrar sig Sekler förlorar sig Blekna som minnen i vinden Blekna som minnen i vinden Vem levde en gång här Drömde som människorna drömmer om frihet och fred Det nya är sånt vi glömt Krigen blir till på nytt och försvinner som molnen här Molnen här Molnen här Vi tackar för oss. De rider igen de gamla snapphanarna i Göingebygden, fast inte till häst utan på sångens vingar. Och de är en enorm nyhet för dagens skolbarn. Svält och förtryck och död, ja det är inte bara en bild från något oroligt hörn av världen idag. Det är också historia från Göingebygden, från friskyttarnas och snapphanarnas kamp mot den svenska kronan. Historia som är nyheter för dagens ungdom uppe i snapphanebygderna när just nu Lars Färnebring och musiker ur regionmusiken reser runt i skolorna med ett visprogram om snapphanarna. En av visorna, den handlar om friskyttekaptenens Hans Severins ohyggliga död 1649. De tog Severin, han blev spetsat på påle Blev dömd som en snapphan till slut Med händerna bakbundna, fötterna naglade
motståndet ebbade ut. Och när ögonen brister i vågor av smärta och snapphanen slutat att slås, men skogen som gömt dig och de som var med säger: Severin, varför, varför lämnar du oss? Det är en grym del av den skånska historien som utspelades här där Göingeskogarna nu ligger tysta. Och kanske är berättelserna om det svenska förtrycket och om snapphanefejderna i slutet på 1600-talet också allt för okända idag. Det tycker i alla fall Lars Färnebring. Han har skrivit ihop ett visprogram som blir till en annorlunda historielektion. En lektion som tydligen behövs. Det finns ett stort behov. Ungarna är väldigt intresserade av det här. Men de vet inte så mycket, för att det är ju svenskarna som skriver historia idag. De vet nog mer om den svenska historien, till exempel om Gustav II Adolf som var hjälte och sånt där, va? Däremot kanske de inte vet att Gustav II Adolf han bröt in här och brände 24 socknar en gång i tiden. Det tror jag inte. Är det mycket nyheter tror du som du kommer med fast de här barnen är uppvuxna i snapphanebygden? Ja, jag tror det finns väldigt lite läromedel om detta till exempel ute på skolorna. Så för många är det nog enorma nyheter faktiskt. Den svenska övermakten besegrade ju till slut snapphanarnas och göingeböndernas frihetslängtan. Men ett ljust minne kan alla göingar vårda än idag. Kuppen i Loshult. Här framför kyrkan stod troligen den svenska kungens krigskassa, som flera hundra bönder en sommardag 1676 la beslag på. Där fanns tunnor utav silvermynt och kungens sidentält och penningplåtar tunga som av sten. Vi fyllde allt vi hade utav värdefulla ting och gav sedan hem på trötta ben. Och gav sedan hem på trötta ben. Och liksom skuggor ut i natt gömde alla vad de fått, och för en gångs skull var glädjen utan gräns. Och om Loshultskuppen talade vi när nöden blev för svår, som ett minne utav hur en seger känns, som ett minne utav hur en seger känns. Ja, vacker musik, det blir vackert. Längre tillbaka i tiden så kan vi konstatera att det rådde ofred i dessa trakter i cirka 100 år, i stort sett under 1600-talet. Det var då svenskarna försökte göra Skåne, Blekinge och Halland till delar av Sverige. Och det gick ju så småningom. Det skedde formellt 1658, men det skulle ta lång tid i praktiken. De egentliga snapphanekrigen pågick mellan 1675 och 1679. Och om förhållandena här på den tiden gjorde man i början av 40-talet en film som faktiskt står sig riktigt bra ännu idag. Den heter Snapphanar. Skåne var alltså svenskt. Och den filmen som skildrar den här perioden spelades in i Broby och spelades in framförallt på den här gården, Sporrakullagården, där Edvard Persson var skogsbonde med tre söner. En av dem heter Ored. Han är, när vi ser den här scenen, enrollerad i den svenska armén, trots att hans två bröder känner sig fortfarande mera som skåningar och i någon mån danskar och är snapphanar ute i skogen på danskarnas sida. Hör han där till huset? Det är min son. Du må tro det eller inte. Är du den danske värvan? Ored, det är min bror. Det behöver jag inte värva, säger jag. Ored lät inte värva sig av svensken mogen, så han blev uttagen. Varför har du inte rymt ur tjänsten? Det passar mig illa att rymma. Du har att välja. Folk i dina kläder ska skjuta folk i mina, så släkt vi är. Varför sköt de inte när jag kom in? Vi skjuter helst utomhus. Vad menar du med det? Vi är så rädda om bohagen. Är det ett hot? Det är lika så gott att du talar för det.
tilltalas med nya toner bland er yngre. Men jag hade inte väntat att mötas av hot i min egen systers hus. Ta ut brännvinet, Silla. Det vill jag säga dig, Svåg och Mogens, att kommer du hit här och ställer till uppträde med orädd, så får du själv svara för följderna. Det är mitt ord. Ta ut brännvinet, Silla! Nu ska vi inte gå för långt, inte, men du har allt ställt till det trädligt i släkten orädd. Bara att du och jag sitter här under samma tak, Erik Frederi. Det hade varit bättre om du hade rymt. Rymmer jag, så går du ut över er här hemma. Ja, vi är glada att de inte tagit fler. Och vi bara går och väntar på att de ska komma och hämta både Nils och mig. Vad är det för fel på mig då, va? Ja, här sitter ni i bygden och väntar och hoppas slippa undan. Men svensken tar er till knäktar en efter en. Vore det inte bättre att ni fattade ett manligt beslut och samlades under de danska fanorna? Du må sitta i fred under din systers tak. Men några bärvartal håller du inte. Nu behöver vi inte filmen längre, för nu har jag hittat en tvättäkta ättling till en snapphane. Lars Fernebring, du får förklara vem anfadern var. Det var Peder Pedersson i Hönjarum. Han var en av bondeledarna som stod bakom och uppviglade folket i den så kallade Losungsgruppen. Det var i början av snapphanekriget? I början av snapphanekriget, 1676, var Losungsgruppen. Det var då man stal hela Karl XI:s krigskassa med silvermynt och kopparplåtar och hans... Har du några kvar hemma? Nej, jag väntar på brev från Riksskatteverket nu. Kanske kommer med krav nu. Du har forskat i det här. Berätta varför det tog så lång tid att göra de här göingarna till svenska. Jag tror att till stor del berodde på att de var självägande, vana vid oberoende och vana vid att ha sin frihet. För redan under den danska tiden så kan man ju säga att danske kungen gjorde vissa påbud som man fullkomligt struntade i. Så att man var vana vid ett oberoende mer än som slättbönderna hade kanske mer skyldighet. Det var mer det att man ville ha bevarad självständighet än att man ville förbli danskar? Förmodligen var det inte det. Förmodligen. Mm. Förmodligen var det. Vad var det som fick det hela att vända till slut och lugna sig? Ja, med tiden så splittrades ju de här friskyttarna och de som kämpade så att säga för mot svenskarna. De splittrades och började då plundra bland annat de bofasta bönderna. Så att de bofasta bönderna allierade sig då med de svenskarna. Ja. Så snapphanarna blev till viss del stråtrövare så småningom? De blev det, alltså det blev en moralupplösning precis som det blir i alla krig. Mm. Och detta kan man då jämföra, många författare har gjort det, med Vietnamkrigen, med indiankrigen i Amerika och så vidare. Ja, det kan man göra i högsta grad alltså, för att det finns många likheter med indiankrigen och Vietnam och vad som händer kanske i Afrika, Asien, Sydamerika. Även idag? Även idag, ja. Du har åkt runt i skolor och berättat om det här och då brukar du också sjunga. Ja. Vi vill höra en visa, vad heter den? Den heter Friskytt. Varsågod. Tack. Sedan lång tid tillbaka bevakar vi gränsen. Som ridande skuggor så slås vi mot svensken. Vi kan majestik, varje gung fly upp vatten. Och ser liksom mugglor med ögon om natten. Så fri, fri, friare, friskytt. Vi försvarar vårt eget land. Fri, friare, friskytt. Danske konungens högra hand. Vid gränsen vi fruktas och hatas, vi har våra tillhåll. Om fienden närmar sig ordnar vi bakhåll. På given signal faller träd över vägen. Och skott bränner av från de mest skilda lägen. Så fri, fri, friare, friskytt. Vi försvarar vårt eget land. Fri, friare, friskytt. Danske konungens högra hand. Vid gränsen snapphanar kallas vi för svensk militär. Ett skällsord för alla i skogarna här. Men banditer och mördare, tjuvar och andra hör inte till oss, för de slås mot varandra. Så fri, fri, friare, friskytt. Vi försvarar vårt eget land. Fri, friare, friskytt. Danske konungens högra hand. Fri, friare, friskytt. Vi försvarar vårt eget land. Fri, friare, friskytt. Fri,
halva löften lite grann. Mm. Innan vi ses slut för ikväll och tack för ikväll och önskar er välkomna imorgon då vi ska bjuda på någonting som har ofta förekommit här kring Sjuveriet, nämligen en torghandel och mycket underhållning. Så ska vi ge ord och bild och ton åt Lars Fernebring igen, för han har skrivit en visa till och om Broby och den sjunger han vid den gamla byadammen. Tack så mycket, vi ses imorgon. Det gamla Broby förändras snabbt som det var förr, ja det minns man knappt. När hästarna var den tidens bil och Brobytinget gav byn profil, här dömdes alla som stulit höns och kallat grannen för dum och jöns. Då fanns det ordning och lag och plikt. Nu är det där mest förbannad dikt. Ja, det gick vilt till i flydda dag. Här dömde de nog min farfars far. Men han har rymt för så länge sen och han lär inte vara fångad än. Men än så har vi ju mat för dagen. Menyn den är som en tjockroman. Men om jag äter för mycket sill, då blir det lätt för många nubbar till. Och när jag sedan hemåt ska gå, då drattar jag ut i Helgeå.